Jo. Mm. Ina har gjort ordning den här åt mig idag. Jaha. Ah! En tukan! Den tar jag! Den antecknar jag! Se. En tukan sedd Nordhemsgatan. Ja, den lever i Sydamerika, kan ni säga sån i Göteborg? Nisse, pisse, päron, pung. Ta och titta i en uppslagsbok, okej? Okay? Om det står där, negrer bor i Afrika. Visst? Gå ner på avenyn, där ser du en neger där, negrer, negrer everywhere. Alltså det är samma sak, precis samma sak med tukanen. Att en och annan kommer hit upp fast de egentligen bor i Sydamerika som tukanen. Tror du verkligen någon god var den förklaringen på det ontologiska riksförbundet? Nej, det är okej, jag ändrar det, jag ändrar det. En tukan sedd. Brasilien. Brasilien. Ja,